Du måste bjuda in mig. Vad händer om jag inte gör det? Vad händer om du går in ändå? Finns det något här? Vem är du? Samma som du. Vadå? Vad glor du på? Va? Är det mig du glor på? Skrik då! Skrik! Det var det första jag hörde dig säga. Jag dödar inte folk. Nej. Men du skulle vilja. Om du kunde. För att hämnas. Eller hur? Jo. Och ska jag göra det för att jag måste? Bli mig lite. Snälla.